Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Super Mario 3D World-serien som var en evighet när vi spelade in egentligen. Det var maj någonting. Nej, jag minns inte ens. Det var någonting sånt. Ska vi prova detta eller? Först? Ja, det kan vi göra. Single player course. Du får hjälpa till att visa vad det är för några vägar som man ska ta. Captain Toad plays Peekaboo. Ja, men det var ett tag sedan. Behöver vi ens prata alltså någonting om varför det inte har blivit någonting eller? Ja. Alltså, vi hade väl en anledning först egentligen. Först hade vi en anledning, jag missade inte riktigt vad det var. Mycket var väl kanske just med din skola och sånt där, att det var mycket det som skulle läggas fokus på och sånt. Ja. Att det känns ju lite konstigt egentligen att lägga tid på att spela in. Medan du samtidigt skulle göra färdigt med dina skolarbeten och allting. Ja, just det. Ja. Så det var nog den första anledningen. Ja. Sen vet jag inte vad som hände. Nej, det... Det var bara liksom att... Jag tror nog också vi kände att sen kom ju semestern och då blev det inte så jättelätt att spela in. Nej, precis. Jag är väl lite där som att jag skulle vilja... alltså inte vara hemma själv. Det låter taskigt egentligen att säga, men... Det känns inte lika lätt att spela in egentligen när man har allt för mycket folk. Nej. Här hemma. Lyser på honom medans jag... ska jag hit eller? Ska jag nog säkert. Och sen lyfta den. Och den. Och... Vad gjorde den? Flyttade den till vänster? Ja, den flyttade till vänster. Okej. Okay. De andra två till. Okej, ska jag... Mm. Ja, det jag tror inte jag vågar gå där, men... Vänta, kan jag springa? Vänta. Jag vet inte om jag kan springa. Jättespelat. Nej, det är bara chansen. Okej. Nu står jag kvar här. Tills... okej, det är en sån. Ja, du ska upp där, tror jag. Ramp där. Jag har inte vinklat kameran, eller... Så spring, spring. Oh. Panik. Panik, panik, panik. Okej, okay, klar. Nice. Ja, så det är väl egentligen en stor anledning till varför inte jag har spelat in. Ja. Och sen blir det ännu mer förvirrande saker med min skola också senast. Ja, det är nog också en anledning till varför liksom vi ville få ordning på allting först innan vi gjorde någonting. Ja. Men det är väl i stort sett allting färdigt fixat i stort sett. Ja, i alla stort fall. Sätt, ja. Det finns några detaljer, men planen finns där i alla fall. Ja, precis. Så nu äntligen får vi köra den här banan, kommer jag ihåg. Den är typ den banan jag kommer mest ihåg faktiskt ifrån när vi körde. Ja, just det. Ska jag hämta något sådana nycklar. Men nu ska vi försöka i alla fall spela in och göra färdigt den här scenen också. Yeah. Om det blir idag eller inte, det vet jag inte, men det är skönt att bara bli färdig med serien också. Ja. Ja, så är det. Är någonting i de där kanske? Goombas? Kan vara. Du önskar ju så. Man kan ground pound. En sån. Ground pound. Så missade jag. Men! Så. Den kunde inte jag ground pound, eller vad jag för... Man måste vara stora mål. Finns det mer? Här uppe finns någonting. Oh. Varför kan jag inte hoppa upp då? Okej, nu. Mm. Fem stycken sådana nycklar ska vi ha. Yeah. Och, ja. Just det, här var det man kunde gå runt här, va? Eller under den. Ja. Det ser så konstigt ut. Tre. Var inte han följde efter nu? Snälla säg att han inte gjorde det. Nej, det gjorde han inte. Jag tror han följde... Eller vänta, han var ju där. Mm. Finns det under vattnet då? Nej, ja, vänta. Då har jag förändrat. Oh, extra liv. Han sa bara hopp. Men var det någonting under vattnet? Nej, man bara... vänta. Man kom hit. Jaha. Det var ett extra liv där under så... Den vill jag ha... Vad är det här då? Är det nu att vi behöver typ alla fem nycklarna? Vi saknar en. Det kan kanske är här då. Här.
Nice. Noise. Noise. Vi sa ju det att vi skulle ha minst 2 stjärnor per bana. Då borde vi klara av detta. Ja. Gör vi det, då borde vi kunna hantera detta spelet. Alltså jag minns knappt någonting från Let's Play. Knappt jag heller faktiskt. Jag var tvungen att kolla på vad vi gjorde senast. Är jag helt botten, men var det ett avsnitt vi pratade om IKEA-möbler eller vad? Jag för mig att vi gjorde, jag för mig att vi pratade om var IKEA låg någonstans. Och så typ kollade hur det går upp, om det fanns i Japan eller vad. Okej. Det är för mig att vi pratade om. Ja, väldigt random ämnen egentligen. Väldigt. IKEA. Nej. Har vi någon ny uppdatering om IKEA? Ja, det. Jag tror inte vi har det. Nej. Jag vet knappt ens vad vi sa då om IKEA. Det är, alltså... Gäng. Nej, jag behöver inte ha den där stäm... Ja. Nej. Jag tror vi båda två styrde honom. Ja. Okej. Okay. Ja. Du styr. Okej. Okay. Vi har faktiskt inget IKEA i närheten egentligen. Det har vi inte, nej. Vi måste åka till Kalmar för att komma till närmsta IKEA. Det är lite skumt att det är så igen. Ja, det är typ... Ja, vad blir det? 10 mil eller någonting. Minns du när vi spelade det första gången? Där, hoppade såhär. Alla de där ljuden vi gjorde också. Det är så dumt. Okej, nu kanske vi ska... Jag tror det var därför vi dog flera gånger. Ändå sen bara skiter vi. Ja, det gör vi. Så. Så. Jag är Mario. Ja, jag tog samma karaktär. Jag gjorde det som vi var innan. Nej, jag glömde bort det. Just det, nu kommer jag ihåg. Åh oh, nej. Nackdelen med det här spelet. Ja. Oj. Det är typ som Battletoads egentligen. Nästan förstör mig när man spelar co-op typ. Ja. Jag tror inte det är så i New Super Mario Bros. Spelen heller, att man kan plocka upp någon. Tror inte det. Jag tror inte man kan. Det var den banan. Hur många stjärnor tog vi? Jag tror vi bara tog en. Tog vi bara en? Ja. Kan inte göra så mycket att vi bara tar nej. På en nej. Bana. Vi har sagt så flera banor, nej. Tror jag. Eller, ska vi se. Jag tänkte räkna 2 stycken. Ska vi se. Jag tror jag tog bara en. Kanske vi gjorde. Saving. Okej, ska vi se om det står någonting. Nej, en stjärna tog vi. Så vi fick ingen stjärna efter den där... Nej, det fick vi inte. När vi åkte. Nej. Okej, vi tar nästa. Ja. Vi får ta tillbaka. Ja, skulle det behövas så vi vill gå tillbaka. Ja. Jaha. Och egentligen, det behöver vi inte ens ha med på video egentligen. Nej. Om vi skulle gå tillbaka. Men det gör vi egentligen när vi har kommit liksom, nästan färdiga med spelet. Ja, och just det. Det är så, ja. Och vi bara kör ju igenom spelet. Inga special worlds eller någonting sånt. Nej. Vi har inte ens spelat igenom Special Worlds vanliga heller. Det gjorde inte jag ens med Summerland till 3DS heller faktiskt. Jag typ nöjde mig ganska bra efter det. Ja. Oh, jag med. Jag väntar. Åh nej. Okej. Oj. Det är ju bara en fel av sådana cirkusbanor. Åh nej. Nej men ja. Jag är så fokuserad på att jag är Mario. Men... Ja, jag tänker på att jag är Luigi. Vi kanske skulle ha bytt karaktär egentligen. Trots att egentligen var de här vi klarade. Nej, jag missade. Okej, jag fick den. Och... Vänta. Så... Jag väntar. Så. Wow, okej. Okay. Jag trodde det var det jag skulle ha. Okay. Och videolängden på den här innan sa jag 20 minuter. Det gör ingenting om de blir typ 25-30 eller någonting. För att med tanke på att jag nu laddar upp bara en video i veckan per serie.
Jag har gått ner till 2 videos i veckan bara nu. Ja. Så ja, gör ingenting. Om det skulle bli lite längre. Så typ max 30 minuter antar jag. Jag har inte ens hittat någon stjärna ännu. Nej. Katastrof. Vi får hoppas att det kommer snart. Ja. Här måste det vara en stjärna. Ni ser att det är en sån där grön stjärna-grej där uppe. Ja, där. Ska se om vi kan få tag på den. Jag sitter fast där. Okej. Okej, vi vinklar upp den. Nej, jag missade. Ja, det är bara att följa den här, antar jag. Okej. Ja, det får jag. Jag tror jag skulle missa. Okej, så. Ja, vi fick sista stjärnan. Ja. Först så får vi gå tillbaka. Jag är lite rädd. Faktiskt, för att inte klara det. Ja, men skojar du. Det här går ju bra. Jag undrar egentligen om vi har missat någon stjärna här. Här kanske till höger borta. Ja, kolla där. Här tror jag. In i röret. Okej. Ja, det här. Nice. Då behöver vi inte fokusera på att spela om den i alla fall. Nej. Eftersom man kan springa i det här spelet också. Det är något gott. Ja, så mycket mynt. Tänk om jag hade misslyckats med det här tala. Det här har varit hemskt. Jupp. Nu ska vi höga. Vad gör jag? Det blev en sån här stor. Det blev stor innan ju, så att... Det där jag väntar på. Nej! Nej! Okej, jag ska inte dö. Ta Miver Stamp. Bara för att... Okej, nu ska vi inte missa den här... Nej. Gröna. Okej. Vi boostar upp den här. Och så missar jag igen. Och ta den och... Jag får göra så här. Såja, nice. Det är en sån här grej att jag vet, när man har typ tid på sig någonting så får man... Nej, så hoppar jag över den. Nej! Nej! Nej, alltså vad gör vi egentligen? Det är så fort jag tajmar det där fel. Jag kan inte att jag får gå tillbaka den här. Den här serien kommer bli typ 100 avsnitt lång eller någonting. Nej. Ja, vi stylar alldeles för mycket. Ja. Okej. Vet du, jag var Mario. Samarbete. Noll. Nej. Okej, nu går det lite bättre. Det gick inte samma mynt och allting. Okej. Det var bara 2 lik. Ja. Jag har aldrig varit bra på Mario-spel. Nej, men... Du borde ju ändå kunna klara av detta till. Ja. Första ostattacken. Som jag fick. Jag har inte ostat än så länge. I mina avsnitt som jag spelat in än så länge, efter jag varit sjuk. Mm. Så har jag haft typ ostattack varenda gång. Och då blir det alltid såna typ av... Istället för att jag bara... Nej, jag missar den på enda gång. Okej. Så. Okej, nu ska vi inte misslyckas med detta. Okej, vänta. Nu väntar jag tills jag stannar så, okej. Varannan gång. Varannan gång. Ska jag göra det? Åh nej. Ska jag prova det? Okej. Nej, oh! Jag väntar. Det var så nära. Helt så troligt att man kan misslyckas på det. Pinsamt. Ja. Ja. Vi fick i alla fall 2 stjärnor här nu, va?
Ja, nu fick jag. Just det. Jag vet egentligen varför vi missade det egentligen. Vi är typ inte vana vid spelstilen eller någonting. Nej. Bara springa igenom allting. Ja. Mario har alltid varit ett sånt där speedrun-spel för mig. Ja. Liksom såhär, man springer bara rakt igenom allting. Alltså, om jag ska vara helt ärlig egentligen, nu kommer många inte tycka om det jag säger nu. Mm. Men jag tycker att vissa spel, som Mario, ska vara sån här. Alltså, inte sån här, men såna när man springer bara rakt igenom det. Ja. Det var det som var så konstigt när jag spelade igenom Mario 3D Land första gången. Ja. Jag visste inte alls att spelstilen var så att man skulle samla stjärnor. Så jag sprang alltså igenom allting. Sen typ i värld 3 eller någonting så märkte jag att man måste samla också. Ja. Och det tyckte jag var lite jobbigt med det spelet. Har du det man spelar om barnet? Vad går denna till? Den går hitåt. Nej! Sen vill vi upp dit egentligen. Jag tror man måste gå tillbaka till början eller någonting. Men... jag kan nog speedrunna mig upp dit. Ja, vänta, vi testar boosta. Boosta. Vad gör vi? Alltså, vad håller... Det gick att boosta. Jag vet inte hur det gick till, men... vi fick bara två här nu. Men då finns en tredje. Nej! Okej. Okay. Ah, ja, vi tog två. Det var vårt mål i alla fall. Ja, det lyckades. Ja. Nej, så att den nya Kirby-spelen på 3DS så är, även om jag tyckte om det, jag tycker nog att det nyaste var väl bättre Planet Robot, så var det ändå liksom lite så här, det känns inte som att det passar just den stilen, att det ska vara så här man ska samla, utan det har alltid varit ett vanligt plattformsspel, ta det från vänster till höger, punkt A till punkt B egentligen. Ja. Så att det är lite jobbigt egentligen att man ska behöva tänka på sånt när man ska klara av. Jag kommer ihåg att det så var det med typ Earthworm Jim 2 också. Mm. Att man var tvungen att samla saker. Jag menar, plattformsspel har alltid varit plattformsspel. Bara springa. Ja. Man behöver inte tänka så mycket. Men... så där tycker jag nog att på sätt och vis så gör de gamla Kirby-spelen bättre egentligen. Men sen så gillar jag ändå Planet Robot. Det var bra. Ja, det var bra. Ja. Sen har jag inga problem egentligen med spel som så här som Mario Galaxy och som Mario 64. Nej, alltså... för de vet man ju om i alla fall vad själva upplägget är. Ja. Men de är inte plattform. Nej, alltså visst, jag tycker om detta spelet, ja, men jag gillar nog mer Super Mario Sunshine mer. För att där, visst man måste samla stjärnor och sånt också där. Ja. Men där måste man ändå göra det för att liksom... det är målet av spelet. Ja, precis. Där vet man vad målet är. Här tänker man inte på att okej, jag måste samla liksom stjärnor. Nej. I Sunshine är det liksom ett måste, känns som. Ja. Men här känns som att det är bara liksom ett extra bonusgrej liksom. Låsa upp 3D, extra banor. En vanlig 3D-plattformer typ. Ja. Och så bara stjärnor typ att låsa upp extra banor och sånt där. Ja. Men man måste... typ som i Yoshi's Woolly World. Ja, precis. Där kan man ju bara springa rakt igenom spelet. Man måste verkligen ha stjärnor. Ja. Då behöver vi 70 stjärnor till. Så, och... ja, då går vi vidare. Yes. Vi kör 30 minuter. Så vi kommer någon vart. Ja. Hostattack nummer 2. Och in... Så jag gillar väl egentligen just Mario Bros-spelen mer än många andra gör egentligen. Mm. Jag vet att jag har hört att Tari inte gillar just Mario Bros-spelen till exempel. Mm. Eller han gillar dem, men han är inte så jättestort fan av dem. Nej. Jämfört med typ ja, de andra Mario-spelen som Galaxy och de här. Nej. Nu har ju jag visserligen... nu är jag så dålig egentligen på att... att spela om vissa spel egentligen. Nej. För att det är väl lite kanske det problemet som har varit nu den senaste tiden med att veta vad jag ska spela och sånt på kanalen. Nej. Det är lite som Tare säger, att jag är nog ganska dålig egentligen på att spela om spel. Mm. Förutom när det gäller retro. Hur får vi den? Kan man klättra? Jag har ju kattdräkten här. Har du det? Men frågan är bara hur kommer vi ner då? Vi får hoppa ner. Ja, vi får hoppa ner. Kan man inte typ
hoppa bara ner här. Och jo, så men det borde väl kunna gå. Om man träffar rätt då. Nej, jag missade. Ja. Nej. Ja, ah, okej. Okay. Ah. Nu gjorde vi sådana här block här, okay. Så nu borde det kunna vara lättare. Och så. Så. Vem ska? Ska du testa eller? Jag hoppas jag landar rätt. Jag behöver det också. Jag kanske behöver också. Ah! Nej, det dog inte men... Nej. Ja. Mario, vad var vi pratade om? Ja. Jag kommer inte ihåg vad det var. Men... Det var New Super Bros. Ja, just det. Nej, så att... Det finns ju vissa spel jag självklart spelar om och sånt där. Uh-huh. Varenda år. Eller några gånger per år ibland till och med. Uh-huh. Men A Link to the Past spelar jag nog 2-3 gånger per år. Mm. Tog vi fel väg nu eller? Var det någonting till höger där? Det vet jag inte. Mm, kan vara det, men... Vi skippar det just nu. Ja. Men... Jag menar nya spel. Det känns alltid som att självklart finns det ju så här omspelningsvärde i alla spel, eller inte alla spel gör inte men. Mm. Men det är liksom, jag menar, jag har alltid, eller jag har aldrig egentligen funnit någon glädje av att spela om något nyare spel egentligen. Nej. Retrospel är de spelen som jag har mest glädje av egentligen, Super Metroid och A Link to the Past, Zelda 2, Ocarina of Time och alla de kan jag tänka mig att spela om, men sådana långa spel som typ Twilight Princess eller Wind Waker, även om jag är lite så här småsugen på att spela om Wind Waker ganska snart igen, så är det ju inte precis att man är sugen på att spela det en gång per år direkt, för att det tar så lång tid att spela. Ja. Och så är det med Steam-spel också. Steam-spel är väldigt sällan jag är så här jättesugen på att spela om något egentligen. Ja, nej. Steam-spel kör man typ bara en gång och sen så... Ja. Varför är det så egentligen? Att man dagens spel spelar man bara en gång och sen så bara typ bryr man sig inte mer. Man, jag vet inte, man kanske inte tycker om det lika mycket. Nej, det kan vara så. Det... Oj. Tiden. Oj. Ja, vi borde väl kunna vara färdiga med banan. Ja, ja, det var så här. Speedrun! Ja, där är sista stjärnan också. Haxa! Nej. Så vi missade ju ingenting då? Nej, det gjorde vi inte. Just det, hemma har vi. Och... Ah, nej. Okej, okay, fint. Åh, nej. Ta stjärnan. Okej, jag är Luigi. Åh, nej! Nej! Det var på kanten i landet. Alltså, det här spelet är livsfarligt. Ja, det är. Nej, vissa spel på ett sätt... Alltså på ett sätt, vissa spel har jag nog ångrat att jag har köpt egentligen. Mm. Just bara för att det var kul en gång, var det? Alltså det var kul att spela igenom kanske, men sen kommer jag nog aldrig mer spela det, känns som. Mm. Typ om man kollar på Wii U, alltså Pokken Tournament var kul att spela. Det är nästan stammar. Det var kul. Det var väl alltså det var väl helt okej, okay, var det, men det är ingenting som jag skulle vilja spela igen. Förutom då kanske multiplayer-biten om någon som typ man skulle känna skulle skaffa det. Mm. Och egentligen så var väl lite det tanken till varför jag skaffade Pokken Tournament också. Mm. Just att jag tänkte att jag visste att Hugo pratade om att han skulle skaffa det. Dock trodde jag att han menade väl kanske på releasen nu. Mm. Nu vet jag inte riktigt om han har skaffat det än. Så på så sätt så har inte jag spelat det så jättemycket, men... Jag ska bara titta. En stjärna i alla fall. En död. Men jag vet inte. Han skaffade väl kanske någon gång. Och då kanske jag spelade då. Ja. Men, oj. Var är jag någonstans? Jag får ta att inte kommit igen. Jag vet inte. Nej, ah! Lego City Undercover var också så här. Lego spelar jag oftast bara en gång också. Och sen så pallar jag inte spela mer. Nej. Det är väldigt få... Legospel jag har spelat. Jag tror aldrig jag spelat två gånger något Legospel. Men jag vet att Gabface har ju, eller gör ju en Let's Play på Lego City Undercover nu. Mm. Vi tar varannat håll.
Nice. Jag kan inte hoppa. Nej. Jag kan inte springa snabbt heller. Jag nu måste... Mighty Number 9. Det var sånt där spel som... jag kanske hade lite... Alltså höga förhoppningar av det. Ja. Och då blev det kanske lite att man... Det här är närmare något sånt. Ja, det kan vi typ testa och prova och se om jag kan spränga. Frågan är bara, okej, så. Okej, bra. Man kanske lite försvarade Mighty No. 9 en aning för mycket ibland. Mm. Det var väl kanske mycket att man hoppades så väldigt gärna på att det skulle vara bra och så. Ja. Jag tycker om man spelar PC-versionen så är det kanske inte så dåligt som många säger att det är. Mm. Men spelar man Wii U-versionen då självklart kan jag förstå. Sen självklart så var ju spelet i sig inte alls så bra som spelet var hypat egentligen. Liksom. Nej. Vi ska nog ner. Ja. Vad ska vi här? Ja, vi ska flytta oss upp. Men en grej jag tänker på det här med Steam-spelare är att oftast kanske... ofta kanske är så att man tänker att varför man gillar äldre spel mer är just för liksom nostalgin och minnen man hade förr. Det har man inte med Steam-spelen riktigt. Ja, och sen så tycker jag att retrospel är mycket mer kortare. Ja. Det är liksom så här kort och gott, typ. Mm. Varför spelar jag DuckTales, typ 211 gånger? Ja. Det är bara för att det är så kort, det är så lätt att spela, liksom. Ja. Medans... Och det här några. Medans man är inte så jättesugen på att spela... jättelånga spel flera gånger om året. Nej. Nej, men typ till exempel Super Meat Boy på Steam. Ja. Jag älskar det spelet, men... Jag känner att jag har inga minnen från förr av det. Nej. Så därför känns det som att en gång jag klarar ut det räcker för mig. Mm. Men liksom, om vi tar något annat svårt spel på NES. Batman kanske. Ja. Det har jag spelat om några gånger. Ja. Men det är nog mycket för nostalgi, tror jag. Vi har tagit alla stjärnor och sånt. Ja, det är nog det jag tycker. Ja. Kan nog vara så. Frågan är... Okej, det var nog inte meningen att vi skulle göra så. Vänta, du kan boosta upp mig. Okej. Eller jag kan boosta upp dig. Okej. Hoppa upp. Aha. Vänta. Okej, du tar det. Jag blev inte så närheten. Jag vinner med en bana till faktiskt. Jag trodde han skulle springa mycket snabbare än så. Nej, men... Så det är väl egentligen därför. Jag menar, finns det någon så här speciell spelserie som jag spelar nu som är så här nya? Jag skulle vara så här Batman Arkham-spelare. Mm. De har jag spelat en gång. Eller inte alla har jag inte spelat. Men jag har spelat Arkham Asylum och Arkham City har jag gjort. Ja. Jag har inget sug över att spela om dem. Mm. Det finns ett spel på Steam som jag har spelat om väldigt många gånger. Mm. Men det är bara för att jag älskar det så otroligt mycket. Men sen så även för att jag har speedrunnat det. Och det är Night Sky. Ja, men det är ganska kort också. Det är liksom ja, det är ganska kort och gott och lätt. Eller inte lätt så, men alltså, det är kort och gott där helt enkelt. Ja, kanske inte lika kort som DuckTales kanske. Nej, det är det inte. Men det är inte typ så här... bästa heavy grinding 100 timmar plus eller någonting. Nej, det är inte. Mitt PB på speedrun var typ 46 minuter. Ja. Sådana spel som typ sådana som ligger på runt såhär 30-40 timmar plus och jag inte spelar om så jättemånga gånger. Nej. Här är ingenting. Nej, men det är Night Sky är riktigt kul. Det är sånt där liksom avslappnande spel. Ja. Det är lite som liksom som man tänker som Super Mario, att man ska liksom bara köra på liksom. Ja. Ingenting riktigt man behöver hämta eller något sånt. Nej. Det finns ju vissa grejer man kan hämta för att klara det 100%. Ja. Men man behöver inte det. Nej. Så. Det finns en sak dock som jag kommer att tänka på nu på tal om Kirby och det. Mm. Som jag sa att de äldre spelen var bättre. Det finns en sak som jag spelade här om dagen. Jag spelade Kirby's Dream Land 2 för första gången sedan jag gjorde min blind let's play på det. Ja. Och jag tycker nog inte det är lika bra som jag kommer ihåg det. Därför att
Det som var så bra med Planet Robobot. Just det, man ändrar varje gång, hoppar. Varje gång man hoppar. Endast. Nej, jag vågar inte hoppa nu. Men det är en hostattack grej. Och kommer... Ah, nej, alltså. Oj. För problemet med Kirby's Dream Land 3 enligt mig, eller ganska många Kirby-spel egentligen, som jag kanske kan förstå lite nu egentligen varför Kirby-spelen inte är lika så här. Det är att det är inte det är inte jättemycket variation egentligen på dem. Så det kan väl vara kanske därför Kirby inte är lika populär egentligen som många andra spelserier. Jag vet inte. Men det var det som var så bra egentligen med Plant Robot. Där var det variation i alla fall. Men då var problemet att man skulle samla saker istället. Så. Så. Ska vi se, vad ligger nästa stjärna egentligen? Det är en sak som jag har varit ganska bra. Jag kommer upp här. Så. Metroid Prime Federation Force har ju vi spelat ganska mycket nu. Nej. Jag, Hugo och Gabbe. Mm. Och vi är väldigt förvånade just över att det är ganska mycket variation på det spelet. För där helt plötsligt så nu det senaste uppdraget vi gjorde här nu. Nu säger jag som Hugo säger, nu kommer jag att dejta den här videon. När vi spelar in den här nu, men då skulle vi typ så här frakta typ power cells genom så här typ minecarts typ, eller ja, typ som minecarts var det. Ja, nu fattar jag vad vi ska göra. Måste jag trycka på knappen igen eller? Eller säg inte att vi failar. Vänta, testa att gå ner och gå in igen. Det måste ju gå. Hoppas det. Ja, det gör det nog. Du kör detta. Okej. Okay. Jag står still. Då var det liksom att man skulle frakta typ power cells var det. Ja. Genom typ som minecarts. Medan i andra missions då var det en boss till exempel vi skulle göra. Alltså det var... Vi skulle typ infiltrera en bas skulle vi göra i något mission. Så att det gillade jag väldigt mycket. Ja. Att vara väldigt mycket variation egentligen. För det är väl kanske lite det som är problemet med... Men väldigt många... Jag låter dig få ta andra spel, att det är liksom samma grej man gör. Nej! Fick vi någon flagga ens? Jag vet. Ja, här borta. Då måste vi göra om den där. Ja. Jag har ingen sån dock, men... Okej, jag klarar den då. Var det någon power-up i den? Nej. Du gör den innan. Okej. Här är två. Vi är färdigt den här banan så avslutar vi avsnittet sen. Ja. Så det är någonting som jag tycker att då känns det som att det är roligare också att spela än att det är som i då Kirby's Dream Land 2. Att det är liksom samma grejer hela tiden nästan. Ja. Det är bara ännu en bana, allting känns likadant nästan. Ja. Ska vi se hur vi gör detta nu på bästa sätt. Kan du typ gå in och göra det där själv eller någonting? Okej, vänta, jag kan testa. Åh nej, jag måste hoppa. Eller vänta, jag kan testa då. Hur ska det här gå? Frågan är... Såg du vad som hände? Jag typ walljumpade så jag kom upp. Okej. Nej, vänta. Säg inte att... Nej, jag kan stå här. Nej, jag tror inte att jag kan... Skitsamma, jag har tagit. Ja. Det här var faktiskt ganska svårt. Ja. Det här var faktiskt ganska roligt. Skit i worst time. Jag kan bara gå efter flaggan. Ja. Så är det när sådana saker händer egentligen. Ja. Man håller på att ramla och så typ precis walljumpa upp. Och då när jag menar att jag tryckte på hoppa-knappen så bytte den så jag kom upp igen. Men det är sådana grejer som hände när vi spelade första gången. Ja.
sådana sjuka grejer som man kunde skratta hur länge som helst. Ja. Ah. 108. Vi har ändå tagit, vad blir det? Nästan 20 stjärnor idag. Eller ja, detta avsnitt. Ja, tror jag. Ja. Ja, vi avslutar avsnittet här. Så tack så mycket för att ni har kollat. Vi hörs nästa gång på Let's Play Super Mario 3D World. Hej då. Hej då.